Dolly Parton har en lång och framgångsrik karriär bakom sig. Men countrystjärnan har också gått igenom tuffa perioder. I en ny bok berättar Dolly Parton om depressionen efter att hon bedragit sin make. Dolly Parton och Carl Dean har varit tillsammans i över 50 år. Deras förhållande har haft höga toppar, men också avgrundsdjupa dalar. I den nya boken avslöjar Dolly Parton att hon övervägde att ta sitt liv efter att hon bedragit sin livspartner. Och hennes älskare lämnat henne. Det skriver Radar Online. Enligt sajten skriver stjärnan att hon övervägde att ta sitt liv med en pistol hon hade mot inbrottstjuvar som låg i en låda bredvid hennes säng. Men att hon hindrade sig själv när hennes hund Popeye kom springande upp för trappan. Enligt Radar Online skriver Dolly Parton att ljudet av hundens tassar kastade henne tillbaka till verkligheten och att hon tolkade det som ett sändebud från Gud.